Bra, vi är nu på Aussie World i Sunshine Coast. Det är en slags, det är en theme park. Ganska, inte jättestor massiv, utan de har sina grejer här. Jag skulle vilja säga att det är det perfekta stället om man är från kanske 4 till 16. Om man är, har en familj med några barn, barnen kommer att ha skitkul här, det kan jag lova. Jag som är 20 tycker också det är kul, självklart. Men det är lite så här riktat mer från mindre barnen, men det är... Det är riktigt familjärt och lite, det är inte så här massivt stort som Grönan, utan det är lite familjärt och jag gillar det faktiskt. Och nu sitter vi i det här Parishjulet och har Sunshine Coast som bakgrund här. Så det är nice!